450 fps. Det är helt sjukt. Det är bättre än spasis allting. Mini-ni. Men spasi har, alltså spasi. Spasi har inte så mycket. Nej, alltså spasi han har inte så mycket. Oh my god, Mickey. Spasi har inte så högt, men han har, men han ändå, alltså, alla tror bara för att man är, bara för att man är gamer, så alla tror man är jättebra dator. Om man är recorder och skit. Så, jag kan också recorda och ha en bra dator. Ja, precis. Eller, jag har egentligen inte en så bra dator. Nej, men dator är liksom ändå sådär. Jag kan fortfarande recorda på den. Ja. Så det är same shit. Och jag kan fortfarande, alltså jag kan ju ha smitt sånt. Ja. Alltså, om jag skulle ens gå in på en hemsida som laddar ner en recording sak, då kommer min dator att bara stängas av. I know that. Ska du ställa fraps eller något? Oppa Gangnam Style! Gangnam Style! Oppa Gangnam Style! Sexy lady! Whoop! Whoop whoop whoop! Kalla mitt svärd. Jag vet fan. Denna. Titta på mig midlane. Titta ni nu. Ja. Precis. Ja, men titta nu. Vänta. Det är fint. Men Rasmus, visst var det fint att jag teleporterade midlane bara på att ge en kul mot dig? Nej. Sen gå tillbaka. Det var rätt onödigt faktiskt. Nej, det var rätt smart. Nej, det är inte. Lev med det.